heter Sofia Isaksson. Jag är 31 år. Idag har jag varit med i en musikvideo som heter Rocka klockorna. Dansat och spelat lätt bas. Att vi alla är olika, lika mycket värda och får synas i samhället. Jag har Downs syndrom och jag vet vad jag har svårt för. Saker som man inte förstår. Jag kan missförstå andra ibland. Det har jag svårt för. Sätta ord på människor. Det är bra att få vara olika. Jag är popsnöre. Och lager. Och svensk toppen. Det handlar om min skolgång och mitt handikapp. Och det jag har utsatts för. Som att bli retad. Och dåligt bemött. Man får inspiration. Av måla eller läsa andras böcker. Det är mitt skapelse av dikter. Alla gör skillnad i samhället och alla kan spela band. Oavsett om man har handikapp eller ej.